Nu är det dags för en liten... Vi tänker inte säga mukbang. För att we ain't gonna bang with a muk. Utan vi kommer säga matprat. Och göra lite försvenskat. Kan vi bara införa det från och med nu? Ja, jag tycker det. Vi har varit och köpt sushi på vårt favoritställe, Dala Sushi. Tänkte att vi skulle prata lite. Ja. Om veckans brava. Ja, vi har ju varit med om ganska mycket, det får man ju säga. Ja. Och vi tänkte vi skulle äta med er. Så gosigt ju. Det här är någon lyx sushi mellan. Och jag har tagit bort... Nej, jag fick majonnäs ändå. Ja, men det kanske är denna som är utan då. Nej. Nej, där är ju massa. Det är ju massa. Alltså fan att de inte lyssnar. Vad är det för så jävla problemet med det där liksom? Vi hamnade i något läge. Varför är den helt röd? Jag hamnade i något läge i telefonen. Jag beställde mig. Jag fattade inte ens vad hon sa. Det var skitskumt. Ja, för jag sa en av dem ska inte vara med majonnäs. Men hon fastnade på en av dem och trodde att jag sa han var det. Nej, jag vet inte. Det varit så jävla jobbigt. Jag bara tänkte, jag hade inte velat varit dig där. Nej, alltså hon sa någonting, något konstigt ord. Och jag bara, jag hör inte vad du säger. Och så fortsätter hon repetera det. Mm. Och jag bara, jag fattar inte. Jag fattar inte vad du säger. Nej. Och sen jag bara, aha, nej men vänta. Jag sa en av dem. Och hon bara, okej, jag förstår. Ja, det varit kaos. Ja. Men det där, hon förstod ju verkligen inte vad det var som inte skulle vara på en halv. Nej. Det ser vi ju nu. Ja. Nu har det ju gått, hur många dagar är det typ sen? Vi tog ett nytt grabbtest och den visar negativt nu. Mm. Ja, för er som har missat så har jag ju varit gravid. Ja. Vart superglad i typ, men en dag. Sen börjar man ju fatta att, gud nu blöder det liksom. Och varför gör det? Och man börjar ringa och man fick ändå upp liksom någonstans på tapeten att det kan ju faktiskt bli missfall. Ja. Också. Du hade ju en tidig känsla med. Om att det eventuellt, tänk om det är det liksom. Ett pågående missfall. Mm. Du var väldigt nej. Ja. Du hade ändå hoppet där liksom hela tiden. Ja, för grejen var att vi läste ju mycket och det sa, alltså det stod ju på många ställen att det är vanligt att man kan blöda och, och du mådde ju, alltså du var ju supertrött och mådde jätteilla och sådär. Så man hoppades väl på att det bara var kroppen som typ skulle ställas om. Mm. På något vis liksom. Att det var liksom någon liten... Ja. Nej, rump. Nisse. Rumpskåra. Man började ju någonstans fatta att man ska inte blöda sådär. Nej. Eller det kändes smärtan med. Så när vi väl började känna det här så var det ju så här, okej, nu får du bära eller brista bara. Mm. Vi åkte och köpte test då. Ett sånt där tidigt som visar tidigt. Det var det vi hade plussat på. Ett sånt 6 dagar innan mens. Sån här ultratidigt test. Mm. Vi köpte ett vanligt för att indikera på veckor. Ja! Det var någon som sa till mig. Köp sån här veckoindikator. Oj. Sånt digitalt. Oj. Och så kan man ju testa nu. Skulle det då stå 2 veckor? 1 till 2 veckor? Eller det skulle stå om 1 vecka till då. 1 till 2 veckor. Då har vi ju garanterat minskat i HCG. Alltså hormonet. Ja. Skulle det däremot stå 3 veckor när det ska vara 3 veckor. Då fattar man ju ändå att ja, det är fortfarande. Det är på gång. Typ som att kolla om man, jag menar om det minskar. Jag menar att det minskar eller ökar. Mm. Så då köpte vi en sån. Tänkte om vi testar det en nu och sen testar vi nästa. Och då var det inte gravid. Jag bara, men då är det säkert för att det är för tidigt. Mm. Så tar vi det här ultratidiga testet som jag faktiskt plussar på. Och där stod det också inte. Ja, vi tog ju 3 olika tester. Mm. Vi bara, men då. Ja. Men det var så sjukt med för den dagen. Du hade ju varit jättehängig och varit liksom... Ja, alltså under tiden då du var gravid. Var du jättepåverkad. Och sen helt plötsligt den dagen, sen när vi testade senare. Då var du ju... Alltså hela energin hade ju ändrats hos dig. Ja, jag mådde ju askonstigt. Ja. Mådde illa som fan på jobbet med. Jag kände mig jätte... Men det är säkert på grund av missfallet liksom. Ja. Nej, shit. Alltså det var...
Samtidigt är jag så jävla glad över att det faktiskt bara... jag blödde. Kommer Fendi. Jag blödde och sen... när det var ute så... var det klart. Det var liksom inte flera veckor. Att jag trodde jag var gravid. Liksom. Det, så kan det ju vara. Hormoner sitter kvar jättelänge. Mm. Hej! Men nu har det ju gått några dagar. Känner du att du är tillbaka liksom? Åh oh, nej. Oj. Hur känns det nu i kroppen liksom? Alltså kroppen är ju... jag är trött, det är jag. Men jag känner mig... alltså vi har ju pratat så himla mycket. Ja. Nej, men du, inte nu när vi äter. Snälla. Nu får du faktiskt sitta där. Jag måste ju säga det att det känns bra. Jag ska ju ljuga om jag säger något annat liksom. Alltså jag känner typ att... vi har pratat så mycket. Så fort jag har känt en känsla. Typ att jag... om man bara, fan, jag är lite ledsen. Då har ju vi pratat om det. Mm. Och du har ju då fångat upp det. Och vi har liksom suttit och... ja, men verkligen pratat. Mm. Varenda gång någon av oss har känt någonting. Så det har varit superskönt. Så jag tror att vi har bearbetat klart det. Mm. Liksom. Både när vi plussade med så blev det ju en sån här... alltså kock. Inte... ja, men eller hur? Det blev ju verkligen så här, oj jäkla. Ja, likadant när vi när det visade sig att du inte var gravid längre. Ja. Så blev det ju också en sån här, oh shit. Alltså, det blev sån omställning i tanke och energi liksom. Mm. Så att man, det blev en ytterligare chock då. För då var man väldigt inställd på att liksom man, vart det är på väg. Och det där har jag svårt med överlag. Jag är ju lite som Ville. Liksom, vi är väldigt lika där att jag... ställer mig in på en grej, blir det inte så, så måste jag ställa om. Och det kan ta ganska lång tid för mig att ändra skifte typ. Från att vara glad till att vara, jaha, okej, nu är jag gravid. Shit, och då bara börjar jag bearbeta det. Hur ska det här gå? När ska kommer barnet? Och med pengar, med allting, jag bara börjar boa. Och sen bara, vänta, nu är jag inte längre, nej. Okej, men då, vad ska jag göra nu? Alltså, det blir så jävla... väldigt mäckigt liksom i mitt huvud. Ja. Så där kan jag känna att där har jag inte... kroppen har ju... jag mår bra i kroppen. Jag känner att kroppen är normal igen. Men jag känner inte att huvudet... jag känner mig väldigt trött. Påverkad av alla de här tankarna, tror jag. Ja. Vart svintrött. Mm. Men jag tror också tröttheten beror på det där vi har pratat lite om också. Att jag faktiskt har börjat tillåta mig själv att vila. Mm. Vilket jag tror kan ha att göra med... nu är det att kroppen har börjat visa mer när den är trött. För den faktiskt också får chansen till återhämtning om den visar sig vara trött. Mm. Typ. Ja, jag tror den pickar lite på mig nu. Vi skulle ha åkt till en av våra bästa vänner här till Stockholm. Mm. Idag. Men allt vi har bara velat göra är att bara vara. Ja. Pallar inte med. Nej, det är lite så. Man, alltså, man är fortfarande kvar i det här energiskiftet på något vis. Det har ju påverkat den jättemycket. Mm. Hur känner du då? Alltså, efter allt. Är du taggad på att börja om? Eller känns det lite konstigt? Eller? Nej, jag... det är som alltså, du börja sa, om. Ja, nej, men på det igen liksom. Nej, men jag känner nog samma som du. Jag känner mig färdigbearbetad med vad vi har gått igenom. Mm. Och samtidigt typ glad också att vi är där vi är nu. Och jag är ju fortfarande liksom, ja men nu är man ju uppkopplad på att ta det vidare. Har du sett på TV? Nej. Mm. Nej, men nu är man ju liksom, vi båda är ju uppkopplade på att, ja men nästa ägglossning och hålla koll på det. Jag känner att, för det där var ju lite i början just den här chocken. Och vi pratade, alltså vi var ju i chocken ett tag och sen så... fick man ju en massa så här känslosvall liksom. Och som du sa med att vi har ju pratat ut om det. Man har gråtit och man har liksom... samtidigt, alltså jag har inte varit ledsen. Samtidigt som jag har varit ledsen typ, om du fattar vad jag menar. Alltså på ett sätt så är det väl typ bra att det blev som det blev. För förmodligen så var det ju inte menat liksom. Nej, men exakt. Det är inte så att lite man så. Bara... det känns inte som att jag har förlorat något. Nej. Det känns bara som att att chansen inte var där. Nej. Eller typ att stunden inte var kommen bara. Ja. Men vi har fått reda på att vi kan bli gravida. Och det är ju också det som är så jävla... det känns som jag sa till dig. Jag tror inte att
vi kommer få barn på ett tag. Nej. Men vi vet om att vi kan bli gravida, vilket också gör att vi inte stressar så mycket. Mm. Vilket jag tror universum också vill säga till oss, att ni ska inte stressa för ni kan, okej? Mm. Ta det lugnt, ni kan. Mm. Nu ska ni göra allt det här. Och bara leva på som vanligt, och så blir det av, så blir det. Ja. Jag tror typ det är det lite som, och det känns så tacksam över att vi har fått det visat för oss. Ja. Att vi kan, alltså wow. Ja, för vi var ju till och med, alltså vi beställde ju hem ett så här spermatest liksom för att se. Ja, var fan befinner du dig? Är du en simmare? Ja, du vet ju att du kan sen innan liksom. Mm. Men jag har ju tänkt mycket på det genom livet liksom. Om det är så att det funkar för min del. Nej, och vi har ju pratat mycket om det också. Så vi beställde ju hem såna här, ja, något spermatest som... Och du vet, sitta där med den lådan med... Vi hade ju någon kväll när vi pratade om det. Fan alltså, det kändes ju så. Tänk om det hade varit så att man skulle ta det här testet och bara få det svart på vitt att det inte funkar. Mm. Det var ju jättemycket tankar där vi liksom, och jag kände mig skitledsen. Tänk om det skulle vara så. Mm. Och vi pratade ut om det där med, och sen så bara mitt i alltihop därefter, bara någon dag liksom, så plussade på stickan och vi, som du säger med, att man får ett kvitto på att det faktiskt funkar. Mm. Det var så fint. Alltså. Oh, shit. Ja, men alltså, ja. Man har alltid tänkt tanken ändå, att men tänk, bara för att jag också har barn, ja. Sen innan så har det inte heller varit så här självklart att man kan jag igen. Nej. Tänk om det förstördes någonting i det där urakuta kejsarsnittet som jag fick med Ville. Mm. Tänk om det är något fel. Alltså man, jag vet ju inte. Kroppen kan ändras. Det kan ske saker. Mm. Så jag också. Jag är alltid när det kommer till kroppen så är jag, tar jag aldrig den för givet. Mm-mm. Det vet du och jag. Mm. Nej, men det är verkligen så här. Så det är också någonting som att bara för att jag har kunnat så har jag absolut inte varit bekväm med det. Alltså det är så här, landat i det bara. Utan jag har hela tiden haft det som tanke också. Att ja, men det kan faktiskt också vara jag som inte kan. Ja. Och sen vet man väl inte heller. Nej, liksom, stanna. Vi har en sån här jättehårig matta. Och där är så liksom lägger det ju sig. Ja, det som sagt är som du brukar säga. Det är ett eget ekosystem. Ja, man vet inte vad det är som ligger. Nej, det kan ligga typ möbler. För det är så jävla stor päls. Kan hitta både farmor och... Avlastningsbord. Och... ja, ja, partiklar, matrester. Ja. Så att hon gillar att gå och lukta. Jag tycker det blir, hon blir så... Dissig. Ja, hon bara... Ja. Jag tror hon är så jävla söt. Men för nu, hon har ju tappat de här första tänderna. Mm. Så hon har inga... hennes riktiga tänder är ju på väg ut nu. Men det finns ingenting som stoppar tungan. Så den hänger utanför hela tiden. Men jag tror ju... Kolla på henne. Jag tror ju att hon kommer se ut så här. Ja, hennes mamma hade ju så. På, det ser ut som att hon kommer få såna här tänder som kommer så här. Och de kommer åka ut igenom där, tror jag. Ja. Det känns så. Ja. Mm. Nej, men sen, jag tänker med på det här med graviditet och sånt. Men jag menar, det kanske... Jag tänker på det här med att man kanske inte alltid heller vet med sig om man är kompatibla, liksom. Det är ju också en sak som... Mm. Det är så skönt att bara veta nu att det faktiskt funkar. Mm. Det är jätteskönt. Jag är så glad. Men jag är lika... Jag vill ju ha barn så fort som möjligt. Jag är ju så inne i det där, liksom. Ja. Så det är så här, vi kommer ju inte vänta. Nej. Nej, utan det blir när det blir, men vi kommer fan ligga i. Alltså då menar jag... Och det gör jag så gärna. Mm. Men det är ju ändå... Det är ju en bebisverkstad här. Mm. Oavsett vad, så... kommer vi ju inte sluta ha sex. Nej. Så det är liksom... Och gör man någonting med varandra varje dag, liksom. Igår så onanerade ju Marcus på en sked. Och sen så la han det i mig. För jag var inte sugen. Jag var... Vad fan var jag igår? Suga! Kör en sån här slangbälla. Bara... Ja, för jag låg och sov. Någon måste ju jobba på det här stället. Nej, men fan. Så vi försöker ju. Men det är svårt också för du och jag. Vi har ju haft lite prat om så här innan. Att, ja, men jag bara, men det är bara ha sex med
alltså börja ta på mig. Mm. Liksom, ligger vi i sängen, jag har inte vaknat, du är vaken. Du kan sätta, jag har sagt till dig, sätt larmet typ en kvart innan. Mm. Eller jag. Att man liksom börjar liksom med varandra. Ja, så att det blir en, för vi tycker ju om att ha sex på morgonen. Mm. Och när man går upp nu med Villa och börjar skolan, liksom, du ska upp 7. Alltså det är inte så att liksom varken kuk eller fitta liksom har ju vaknat. Nej. Det är liksom det är så här, du är inte ens vaken här klockan 7 på morgonen. Alltså den som säger att den är jättevaken, då kanske man har gått och lagt sig 7 dagen innan. Men jag menar, allt sover ju. Mm. Men när vi har liksom haft sex annars så har det typ varit, ja men så här vid 9 liksom och så här 10 liksom på morgonen, man har bak sovit ut och hunnit liksom, man blir lite gosig för det är mysigt att ligga i sängen. Det är inte så här ringer och man bara upp, börja bre mackor och börja borsta tänder och på barn liksom. Mm. Men det vi pratade om där också var att jag bara, men det är bara att köra för att jag vill. Mm. Jag vill. Men när inte det syns på mig att jag är där, alltså du vet ju hur jag är när jag är upphetsad annars. Ja, ja, okay. Då är det ju inte ens liksom. Vi spökar så mycket här. Yeah. Så uppkopplade, men kolla hon då. Ja, men det syns jättetydligt på mig. För när jag är i olika lägen, då är det väldigt tydligt. Och det är lite, jag och Ville är ju sjukt lika där. Mm. Gud, att han har lärt mig så mycket om mig själv sen jag fick honom. Men är jag upphetsad, då är jag väldigt mycket där. Och jag utstrålar väldigt mycket. Det är allt från dofter till energier till allt. Mm. Och när jag inte är där, då tror ju säkert du att jag absolut inte är sugen. Nej. Och då är det ju svårt för dig att bara, du, jag tänkte att du skulle ligga lite här och sugen. Nej. Och jag bara nej. Men det kan ändras på en sekund. Mm. Bara liksom man tar steget, och det har jag försökt liksom få dig att bli bekväm med. Mm. Att typ liksom börja hålla på med mig så att jag också kan haka på. För jag vill haka på, men jag måste bara få det där skiftet. Mm. Jag måste bara skifta en energi. Ja. Och det är där som är så jäkla svårt. Men jag gör ju det, och du har ju sett det nu att fan, det är ju, det går ju liksom. Ja, gud. Och det är ju så som jag har sagt, och det funkar bättre, och då blir ju du mer bekväm också och ta initiativ som kanske är. Ja, för jag har ju alltid varit så här, jag vill ju verkligen ha sex med dig. Mm. Så att jag vill ju att vi ska liksom vara där tillsammans. Mm. Och då har det ju varit det här, när vi har pratat om det med, så har det ju liksom nästan, jag har fått en känsla eller någon tanke om att det ska i princip vara att jag ska ha sex med dig. Mm, jag ska ligga där som en dödfisk. Ja, men men det är ju det så är ju typ, alltså det är ju faktiskt så som, jag har hört så många som har det så. Mm. Att killen vill ha sex, tjejen är inte alls taggad. Nej. Men så får killen ha sex med tjejen. Ja. Så. Det är liksom, det är ju absolut inget nice. Nej. Det är ju verkligen inte något som jag skulle överhuvudtaget vilja ha. Nej. Så att jag menar, när jag väl, att du, syftet med sexet på morgonen har ju varit att du ska komma. Mm. Jag har inte känt att jag har varit där, så som sagt, fittan har ju liksom legat i det fortfarande. Jag kan känna att det blir skönt och mysigt, jag älskar det liksom. Mm. Men jag känner inte att jag är alltså ens i närheten av känslan av att gud, jag skulle vilja komma. Nej. Så då har det ju blivit ändå att syftet är att du ska komma, så då är det ju vi som jobbar för att du ska komma. Ja, ja. Det är ju en annan skillnad liksom. Ja. Det är en annan grej. Men det är det jag tycker är så fint med, för att innan, när vi har ju pratat om det här med att vi skulle vilja ha barn. Mm. Men, och så har vi, ja, det har varit lite så här. Vi har testat, men vi har inte riktigt varit helt uppkopplade heller. Nej, jag tycker fan inte vi har testat. Den här gången testar vi. Eller hur? Ja. Mm. Och nu är vi ju så uppkopplade på allting kring det. Mm. Vi har liksom testat ju en massa. Det är termometer, det är folsyra, ja. Det är ägglossningstest. Bidrottningsgelé. Jajamän. Alltså, ja. Mm. Och vi är båda där i tanken, och vi vill åt samma håll. Och, ja. Och det är väl det man känner nu också, att även om vi gick igenom det här med missfallet, så nu är vi ju tillbaka och vill igen inför nästa. Så nu håller vi ju koll på
ägglossning och vi håller koll på liksom alldeles. Och det som vi vill säga också är att vi vill ju, det har vi pratat lite om, men vi vill ju så himla gärna att ni är med. Ja. I varje jävla steg som sker i den här resan så vill vi ha med er i en liten kappsäck. Mm. För att vi, alltså jag kan nästan vara lite mätt på att se glamifierade, heter det så? Mm. Graviditeter. Mm. Alltså, ja okej, okay, det är många som du säger också som pratar om lite långt efteråt. Bara, det var hemskt att vara gravid och jag gick igenom det här och gick igenom det här. Och först målar man upp sin graviditet som den är jättefin och det är liksom fina filmer på par på stranden som bara håller i en liten body och bara, vi är gravida och wow och så här. Mm. Och sen kommer gender reveal, man ska kolla könet och det poppas ballonger och hela släkten bara, it's a girl, wow! Och liksom, och sen så är den så börjar det boas förlossningsväskor och man köper hem massa gulliga grejer. Man bara, det är allt annat än fucking gulligt att vara gravid. Mm. Och resan dit, jag unnar alla att ha en bra graviditet. Det är inte det jag säger. Mm. Och det är inte glamifierat att ha en bra graviditet. Utan jag tycker bara att det vore fint att någonstans få följa med på riktigt ända från början. Ja. Jag vet att när jag var gravid med William så var det många som var, du kan inte gå ut med det innan vecka 12. Mm. För det kan ju liksom gå åt helvete innan vecka 12, Klara. Alltså, gå inte ut och berätta något. Jag bara, okej, men om jag mår piss. Du säger att jag skulle förlora Ville i vecka 10. Mm. Och jag skulle gå då och må piss över det. Och folk frågar, varför mår dåligt? Ska jag då behöva berätta att jag fått missfall? Och då bara, har du varit gravid? Yeah. Ska jag gå dit också? Yeah. Då har jag helt plötsligt en hel bok att berätta för alla. Sen nu, vissa har inte ens behov av att berätta för folk. Man kanske bara säger, jag mår jättebra själva. Så här, det gör man som man vill. Men jag pallar inte med det där. Nej. Jag vill, för det här är som ett jävla naturlig del av mitt liv. Mm. Att det här med att få barn, det är inte en dans på rosor. Jag har fan varit nära på att dö och Ville i vår förlossning. Jag vet att det är inte lätt att amma. Det är inte lätt. Ingenting är lätt i mina ögon att vara gravid. Och det är inte lätt att vara förälder heller. Mm. Jag bara tycker bara, fan, följ med från början. Se oss lyckas, se oss misslyckas. Mm. Se oss må bra, se oss må dåligt. Se oss få ett barn, se oss kanske förlora det. Vi har ingen aning. Nej, exakt. Och vi vill bara att alla ska vara med. Ja, det var ju lite som vi pratade om med att ofta typ om det har varit, alltså personer som får, vad heter det, förlossningsdepression och sånt också. Då är det oftast, det känns som att många pratar om det, men då är det när de har fått den här distansen. Mm. Typ så här ett år senare. Då jag går man tillbaka. Hade förlossningsdepression. Ja, och det är ju någonstans det liksom. Men de visar inte när de är i sin förlossningsdepression. Nej. Så det blir inte på riktigt ändå. Alltså visst att våga prata om det är jättestort. Ja, det är ju jätteviktigt. Men just det här att våga säga när det faktiskt sker är ju också en bearbetning som kanske faktiskt kan få både en själv och andra att liksom komma ur det. Och jag tror att det är därför också nu när alla bara, hur mår ni? Och jag fattar ju att folk frågar. Ja, liksom, såklart. Skitfint att man frågar. Ja. Men vi bara, men vi mår bra. Så bara, fast man, folk bara ändå så här, eller? Hallå? Ja. Ja. Jag mår bra för att vi har pratat under tiden det har skett. Vi har inte gått igenom någonting jobbigt. Gått här en och mått piss över något och haft massa känslor som bara har tyngt ner en. Kanske behövt sjukskriva sig i 2 veckor. Mått dåligt. Utan vi har pratat om det direkt. Och vi har bearbetat det direkt. Mm. Och vi har fått alla känslor varit välkomna. Vi har gråtit, vi har skrattat, vi har liksom pratat om vad det är som sker. Vi har, ja, vi läser ju tillsammans. Läser, vi försöker liksom ta reda på. Vi får på en förståelse för kroppen. Ja, och alltihopa. Verkligen. Och vi ser det sjukt positivt. Att vad bra att kroppen visar oss att vi kan bli gravida. Vad fint att se att det är inte för givet att man kan bli gravid bara för man har varit det en gång. Vi vill bara liksom att det ska vara så ärligt som möjligt. Mm. Ni kommer inte få någon fin video på mig och Marcus på stranden. Nej, när du så håller runt min mage. Alltså kanske en bild på att vi är där. Men ni kommer få vara med hela vägen dit. Ja, exakt. Ja. Det kommer inte komma från out of the blue. Liksom. Nej, precis. Det kommer inte bli någon överraskning.
Nej. Det kommer inte bli någon, utan ni kommer vara med hela tiden. För jag vill att ni ska känna att ni är gravida med oss. Ja, men alltså det är ja. Så fint. Ja. För att vara gravida är inte bara att få ett plus och sen ska du få ett barn. Nej. Utan du ska ju vara gravid i 9 månader. Hur skulle jag kunna hålla det för mig själv? Mm. Går inte. Så tänker vi med det. Och vi tänker att ja, men nu det här, om vi lyckas bli gravida igen. Och det verkar som att det, ja, men liksom, ja, men det ser ut att vara en frisk graviditet. Så vill ju vi på YouTube nu ha en vecka för vecka. Mm, exakt. Alltså det kommer vara annat också. Men det kommer alltid heta gravid vecka 13. Vlogg. Mata ankor. Ja. Eller gravid vecka 16. Shoppar med Vicky. Alltså ja, det ska vara det här liksom. Det ska ändå vara någonting om det varje vecka på torsdagarna. Men ja, och även nu inför också. Att det vi kommer handla någonting om graviditet varje gång. Hur går det för oss? Ja, och det är ju där vi är liksom. Mm. Det är ju jättemycket och vi pratar om det hela tiden. Det är liksom, och då blir det också konstigt om inte det skulle vara en del av det här med liksom. Mm. För det är ju där vi befinner oss. Det ser ut som att jag sitter och pillar henne i röven nu, men det gör jag inte. Jag älskar att ta i hennes svans. Det är liksom, det ser så konstigt. Det är efterrätt så här. Efter sushi. Ja, precis. Ja, den är så gosig. Ja, den är så sned. Korvig. Ja. Mm. Nej, men fan, jag tror att det blir skitbra. Jag känner mig så enormt taggad på den här resan. Och jag tror att... Och jag kände det också någonstans här. Jag är ju verkligen en festtjej. Mm. Och då menar inte jag supa och bli full. Utan då menar jag älskar musik, ljus, känsla och rytm. Typ, det är jag. Därför säger jag att jag förknippar det med fest. Jag älskar att gå ut på en nattklubb, höra hög musik, klä upp mig och dansa liksom. Det är ju jag. Ja. Jag kommer alltid älska det, men just nu så är det svårt. För att jag känner, typ igår när vi jobbade på Haymakers, det är skitkul att vara där och jobba och grejer. Men jag känner inte att jag kan inte fest, jag rör inte på mig, jag dansar inte, jag jobbar. Mm. Och jag tycker det känns helt fantastiskt att bara jobba också. Mm. Och, men det jag vill säga är väl någonstans att jag känner att jag är så uppe i det här. Att liksom, min kropp vill inte dansa nu. Nej. Nu vill den. Det är som du säger, du vill egentligen bara hem och gosa in dig och boa. Och ja, ja. Vara i det här. Liksom. Ja. Ja, och sen är det ju också så att det är mitt jobb. Och jag är liksom content manager på Nöjespalats. Mm. Och jag vill inte vara någon annanstans. Så det är väl bara så här, jag kommer ju vara där, det kommer inte vara på samma sätt kanske. För min del, ni kommer inte märka någon skillnad. Ja, och titta på sociala medier och så här, men jag kommer nog inte vara lika. För förut har det varit så här, men jag har varit och jobbat så en dag så här, men vi tar 2 timmar nu och bara nu ska vi bara festa. Ja. Dansa och stå på scen, spruta konfetti på folk och bara wow! Kom igen och få nu! Ja. Nu bara ska vi hem snart och knulla. Jag orkar inte med. Tänker jag mycket på det med alkoholen också. Bara nej, vi ska ta det lugnt. Mm. Det ska inte vara något. Så här, vi inte vara bakis. Då kanske inte. Tänk sperma. Nej, men alltså, nej, vi är så mycket i det. Ja, vi pratade om det också i affären nu. Om att nu ska vi på måndag börja liksom äta bra. Vi ska liksom göra. Men det är på måndag. Ja, nej. Exakt. Nej, exakt. Alltid måndag med. Som att det går liksom så här. Jag träffade en dam på Ica Maxi idag. Som jag känner lite grann, så här, lite tjenis. Mm. Och hon sa det, ja men man ska ha sitt nya liv på måndag. Men då moffar man ju extra i helgen. För man tänker att nu ska jag moffa så pass mycket. För att på måndag ska jag ta tag. Istället för att redan nu börja tänka. Ja, exakt. Det är så typiskt där, man hör det överallt. Bara, ja men nu ska jag trycka i mig allt. För på måndag då. Ja, och sen nästa vecka så misslyckas man med det. Ja. Så moffar man nästa helg också. Ja, för och så att då till slut bara, så bara. Jaha, jag kanske ska ta tag i det här. Åh, shit. Nej, men vi känner väl. Jag känner ju någonstans att för mig är det skitviktigt att hålla min vikt. Ja. Och det är av sunda skäl. Jag har ju haft ätstörningar hela mitt liv. Mm. Jag har hållit mig nu på 68, mellan 68 och 73 kilo. Och det är min normala vikt liksom. Och den har jag hållit mig i genom att faktiskt bara vara jag, utan att motionera speciellt mycket, utan att äta nyttigt. Jag äter bra mat tycker jag. Om vi går igenom vad vi käkar så tycker jag faktiskt att det är ju liksom inte, nej,
Men vi äter, vi dricker läsk ibland mitt i veckorna. Vi liksom tar, klämmer en pizza här och en Budapestbakelse där. Och sen går vi ut och går i skogen och så åker vi till McDonalds. Vi lever ett helt jävla normalt liv skulle jag säga. Ja. Och jag håller mig viktstabil, vilket jag är väldigt stolt över efter 11 år. Jag har gjort en gastric bypass operation och haft fetma liksom innan. Och för mig är det väldigt viktigt att jag vill inte... Jag har ju haft en problematik med signalerna här och här. Att antingen så blir jag inte hungrig alls. Eller så hetsäter jag. Jag har ju både haft anorexia, bulimi och fetma. Och det där är någonting jag blir väldigt lätt... Jag fastnar lätt för saker. Och mat kan ju vara en sån grej som nu. Nu har jag ätit så jävla mycket chips och dips. Och nu är det enda jag tror att vi ska göra varje kväll. För att jag liksom det är så här. Så nu bara, chips och dipp är det? Köper två dipper också. För man vet aldrig vilka tårt man vill ha. Nej, exakt. Så att jag vet bara om att det blir sjukt för mig till slut. Så jag måste hålla koll på min vikt. För att jag vill må bra. Ja. Kort och gott. Och där har jag känt nu att jag har gått upp en del. Vilket jag har helt förståelse för såklart. Med min kropp och allt som sker. Och stress och hit och dit. Men jag vill inte ha det så liksom. Så nu måste jag börja röra på mig. Och det känner jag att nej, nu behöver min kropp motion. Den behöver en annan vibe. För nu har det varit mycket slit och släng liksom känner jag. Och det finns ingen struktur överhuvudtaget. Nej, jag känner ju samma. Och så det undrar man liksom varför man är trött och mår piss ibland. Så skyller man typ på att, ja. Vädret. Ja, ja. Det är så jävla dåligt väder så man pallar inte med det här. Det är klart att man ska äta chips och dipp, va? Och sen alla svenskar som säger att de blir deprimerade på vintern för det finns ingen D-vitamin. Typ som att vi har så mycket sol resten av året liksom. Bara för att det blir mörkt. Ja. Jag kan fatta det. Ja. Skämt åsido. Men jag tror att det beror på mycket annat. Jag tror, vet ni vad jag tror? Varför folk blir deprimerade på vintern. Nu är det kanske någon popular opinion. Kanske någon som kommer bli irriterad. Jag kan ta det. Jag bara pratar öppet om vad jag tror. För att spinna vidare. Jag tror att på sommaren och på den tiden på året där folk går ut. Träffar folk, man är ute. Jag tror inte det har att göra speciellt mycket med solen här uppe i Sverige. Utan jag tror att vi kommer ut på ett annat sätt. Det är semestrar. Vi kommer ut, vi lär känna människor, vi umgås på ett annat sätt liksom. Sen när hösten och vintern kommer, alla börjar jobba igen. Alla börjar komma in i sina spår och man vet om att nu är det typ ett helt jävla år kvar. Tills jag blir ledig igen och får komma ut. Det är så många som blir instängda tror jag och tappar den här myssociala grejerna liksom. Och att det blir typ en väntan. Väntan till nästa semester blir väldigt lång. Ja. Tror jag. Jag tror det kan ligga någonting i det. Sen såklart mörkret och allt det här. Men fan, jag tror att vid sommaren, det känns som att det är då alla svenskar speciellt tittar ut. Yeah. Lite från stugorna. Eller jag tror det ligger något i det. Ja, helt klart. Absolut. Bara en liten tanke. Yeah. Jag vet inte. Vi behöver liksom vara mer sociala på vinterhalvåret. Ja. Nej, men liksom lite som vi brukar prata om också. Så här, skapa förutsättningar. Jag menar som vårt liv med hur vi lever hela tiden. Jag har ju länge tänkt, för att jag har ju blivit väldigt just deprimerad och, eller liksom så här, jag har blivit väldigt påverkad av just höst- och vinterhalvåret. Så pass att jag har tänkt att alltså, jag pallar inte vara kvar här. Jag behöver skaffa flytta. Typ ett, ja men du vet, skaffa ett hus utomlands så att man kan vistas utomlands på vinterhalvåret liksom. Men jag lånar lite om det här. Vad fan har du i din? Ja, det kan man undra. Nej, men det är nog ris. Ja, men jag menar som nu, hur vårt liv ser ut och allting vi gör, vi går ju inte in och gömmer oss liksom. Vi är ju fortfarande igång under höst och vinter, vi gör en massa saker, och jag har ju aldrig mått så här bra heller som jag gör idag. Nej, men precis. Hela året, jag har inga tankar på att jag måste fly härifrån. Nej, liksom. Och vi är inte rädda för en regnig period. Nej. Vi tycker inte det är jobbigt med att vintern kommer när det ska bli 30 minus liksom. Nej. För att någonstans så har vi fortfarande ett det är vårt liv det sitter i. Ja. Inte vädret. Nej. Och det påverkar inte mig överhuvudtaget. Om jag säger så här. Vädret påverkar mig. Vi säger typ att jag skulle gifta mig och vara ute. Det hade jag aldrig valt att göra om jag bor i Sverige. Men då hade jag kanske blivit ledsen. För att min fina frisyr. Så. Men det skulle aldrig påverka mig rent mentalt att det är dåligt väder ute. Nej. Och skulle jag ha semester
och jag skulle vilja ha sol, så skulle jag inte välja Sverige. Nej. Och då hade jag också blivit sur om jag hade betalat 50 papp. Ja. För att åka till solen, så skulle det vara storm i 2 veckor. Ja, då hade jag nog varit lite sur. Så. Men det är ju en annan grej. Ja, men... oh, shit. Nej, fan. Sitter vi och pratar väder nu? Ja, yeah. Väder och vind. Lasse här i äggstockarna, där kan jag säga. Ja. Nej, men jag tror att det är bara viktigt någonstans att det jag ville säga var att också börja få lite förståelse för kroppen. Ja, verkligen. Att det inte bara skylla på vädret när man mår dåligt, utan kolla istället, varför mår jag dåligt och vad händer? Mm. Och börja, har man gjort allt för sin kropp, då kan man ju börja kolla på annat. Mm. Liksom. Och jag tycker inte jag har gjort allt för min kropp, så att jag har mycket att hämta och ge. Ja, men det är samma här. Men det är på måndag. Ja. Nu blir det... Det skiter vi fullständigt i nu, va? Nu ska vi bara moffa på och leva livet. Men det var som vi sa nu med. Den här dagen har ju varit så speciell. För vi ville ju så gärna åka till Stockholm och så pallar vi inte göra det. Ja. Det blir ju väldigt stort projekt. I alla fall i mitt huvud liksom att jag ska packa, vi ska packa bilen. Mm. Vi ska gå upp tidigt. Vi ska åka. Vi ska bara bo på ett annat ställe. Vi ska träffa en massa människor. För det är en fest. Vi känner inte många. Man ska bära upp det. Och så säger alltid alla. Bara, men det är ingen fara. Liksom. Vi är bara här. Och alla bara får vara som de är. Och... Mm. Men det blir ju inte riktigt så. För jag tar ju. Jag vet ju hur jag funkar. Jag skulle inte sätta mig. Och välja att åka någonstans. Och bara sätta mig där. Och bara se sur ut. För att jag inte pallar. Nej. Då drar jag faktiskt också ner resten typ. Mm. Jag kan känna det lite så ansvarsfullt att faktiskt backa också, för att också de ska få. Ja, men förstår du? Ja, jag fattar. Sen är vi ju väldigt intryckskänsliga överlag, alltså både det är ju så. Men och ni vet när man sväljer jättemycket och så bara det blir en bubbla typ. Och den åker här nu, den är på väg. Nej, för fan. Men det är så fint vad det skulle säga som nu. Nu ska vi spela in den här matprat. Vad ska vi göra? Vi vet inte. Så bara, ska vi kissa på den i köket? Mm. Det är där vi brukar göra det, by the way. Så ni som kommer och äter middag hos oss, ni är klibbigt på golvet, så fråga inte. Ja, då är det hunden. Alltid hunden. Nej, men vi skurar i golvet också efter varje gång. Med samma vatten. I alla fall. Vi bara så här, vad ska vi hitta på? Ska vi kanske gå och spela biljard? Vi bara så här, ska vi gå och göra det kanske? Den kanske bara, vi slinker in på Bishop och tar en efterrätt. Nej, men så här, ska vi ta en promenad längs ån? Ta med en filt och en högtalare och ha någon slags mini-rave? Inte fan vet jag. Nej. Jag ska bara pissa på varann. Kolla på American Horror Story. Det är liksom, vi vet aldrig vart vi bär av. Nej. Och det älskar jag med dig. Ja, det är samma. Älskar. Ja, men det är så jävla underbart. Ja, det är så kul. Ja. Det blir liksom, livet pågår hela tiden. Ja. Liksom. Och det är inte mycket som sker. Nej. Men det händer något. Mm. Och det är en ständig rullande jävla kula liksom. Ja. Åh, det är en sån här gurkis. De tycker inte jag är så jättegoda. Nej. Ja, ganska gott, men alltså förlåt mitt bordsskick. Jag bryr mig inte ett piss just nu. Det är det. Men varför är den här röd? Smakar den annorlunda eller? Den är nästan lila typ. Mm. Nej, men jag tycker det är så sjukt fint med alltså hur i den här processen efter missfallet liksom, att just att vi är så uppkopplade och känner av så mycket var vi själva befinner oss, att det alltid finns en öppen dörr att prata om vad man känner. Mm. Jag menar bara så här uttrycka att alltså jag känner mig sjukt ledsen nu, även om jag förstår i tanken vad det är som händer liksom. Mm. Och bara få säga det och sen leva ut känslan så att man blir kvitt den liksom. Ja. Och att vi fångar upp varann och liksom. Jag tror att det är jätteviktigt. Ja. Det är viktigt. Och ja, det är okej att vara ledsen. Ja, att det inte läggs på hög liksom. Mm. Att man inte känner att man har fått, men bli kvitt känslan. Alltså det, För det är också så här, bara för att det är jag som är gravid. Ja. Så är det ju inte liksom, jag kan förstå. Själva känslan, man kanske inte vill verka som att allting kretsar runt mannen när kvinnan kanske går igenom någonting jättejobbigt. Men samtidigt tycker inte jag att det hör dit heller. På något sätt. Jag vet inte, det känns som att vi två har kommit så pass långt att det är liksom fint om båda får ett sånt sammanhang. Jag skulle typ bara tycka det var jobbigt om du bara, nej men alltså, allt är bra älskling.
Ja. Allt är bra, bara du är okej nu. Mm. Jag hade bara, hur mår du? Jag hade blivit så stressad av att veta att du gick igenom någonting som du tyckte var jobbigt och inte fick utrymme för att säga det. Liksom. För ja. Att det är mig det ska handla om, för att jag är kvinnan i... Och jag som är gravid. Nej, alltså vi är ju två individer som är en del av det här tillsammans. Med, mm. liksom. Och att vi båda får ta lika mycket plats. Liksom. Det är så här. Nu ska vi ta ett glas vin och vi ska pussas. Ja. Så får vi se vad den här kvällen tar oss. Mm. Vi kanske slutar på en liten flotte här på ån. Ja. Kanske kan hyra in någon som kan... Så jag gör som i Venedig. Ja. Någon som tar en stav så här. Och så åker vi igenom stan. Fes du nu? Fy fan. Då vill jag gå härifrån. Hörrni, vi älskar er och hoppas att ni prenumererar på kanalen så att ni inte missar nu alla de här grejerna som händer framöver. Mm. Kom ihåg, tryck på gilla-knappen och lämna en liten kommentar om man känner för det. För det underlättar ju mycket i vårt jobb och vi vill jobba med det här så att stötta egenföretagarna. Ja, sen tycker vi faktiskt att det är väldigt kul att höra ifrån er. Alltså, oj, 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 nu börjar fickan mig och framstår som att jag bara vill ha pengar och du ändå ville säga att ja, men det är kul när ni skriver. Ja, men alltså, jag försöker rädda upp den här situationen. Nej. Nej. Man ska stötta. Ja. Precis som när jag går in på, oftast, det kan jag faktiskt göra, säga, som nu jag var inne på en nyöppnad restaurang, du och jag. Mm. Och att man liksom sa, ja, men vi tar det där fast det kostar lite extra. Så kanske man tog lite extra för att man också ville liksom stötta öppningen. Ja. Och visa liksom att, ja men fan vad kul, vi prövar på lite olika saker. Fast jag vill inte ens vara hungrig. Nej, nej. Eller... Liksom stötta handen. Mm. Stötta de som verkligen vill göra någonting. Som satsar på grejer. Ja, oh, du ska få satsa på mig. Ja, det tycker jag. Eller i. Påbjuds. Jävla onödigt. Det kan det vara. Nej, men ja, det blir skäl. Ja. Men hörni, ja. Ha det så bra. Och så ses vi nästa torsdag. Samma tid, samma kanal.